Men ni ställer med mig. Armhävning? Nej, jag är fortfarande lite småsjuk, så tack för lite V-bucks. Tack så fan. Jag spelar dock inte Fortnite, så... Nu undrar ni säkert, Emma, hur fan träffar han Santa Vetbo och fick ge honom V-bucks? Ja, det undrar jag med. Okej, ni får köra en saxpåse. Om ni vinner, då får ni pris. Det är en saxpåse, 1, 2, 3. Grattis, du vinner en V-Bucks. Ja, tja, jag heter Hugo. Måste vi prova snabbt? Ja. Fast as fuck! Vi kommer ha minnesstund här i restaurangen. Oj, kom här! Vad fan ger mig börjare? Konung! Också minnesappe! Jag är fortfarande lite småsjuk, så... Ja, tack för lite V-Bucks, tack så mycket. Jag spelar dock inte Fortnite. Och där gick Sampe V2 med sina följare för att gå och spela CSGO. Ja, som vi ser här så står det ju varsågod. Sten, sax, påse, 1, 2, 3, bara boom, okej? Okay? Hur gör man det? Sten, sax, påse, 1, 2, 3. Jag vill göra mot henne. Stensaxpåse, 1, 2, 3. Ja, oövervillig hörni. Påse, 1, 2, 3. Randy och Slytherin. Watch out! Filmar du? Vad tycker du om Ludse? Sellout. Du ser såhär, sten, sax, påse. Yes! Sten, sax, påse. Nej! Sten, sax, påse. Nej! Yo, yo, maka, plogs, bang, ring! Jävlar! Nej men